Frälsningshistorien del 1. Tidiga världen. Datering, skapelsen till 2200 före Kristus. Narrativ bok, första Moseboken kapitel 1 till kapitel 11. Förbund, första förbundet ett heligt par och andra förbundet en helig familj av frälsningshistoriens totala 6 förbund. Färgens betydelse, turkos, jordens färg sett från rymden. Världsmakt, Egypten. Sekulär historia, Stonehenge började cirka 3000 f.Kr. mellan 2000 f.Kr. Stora pyramider började cirka 2685 f.Kr. Genealogi av Jesus. Adam och Eva, Seth, Noah och Shem. Vad händer? Gud skapar en ordnad och god värld. Men mänsklig olydnad leder till separation från Gud och det första mordet. Världen är översvämmad och återbefolkad från den rättfärdiga Noah. Mänsklighetens fortsatta arrogans leder till språkförvirring i Babel. Nyckelhändelser, 3 stycken nyckelhändelser i tidiga världen. Nummer 1, skapelse. Första Moseboken, kapitel 1, vers 2 till 24. Genom att tala skapar Gud himlarna och jorden, en fras som syftar på allt som finns, både det andliga och det materiella. Alla varelser frambringade ur ingenting är beroende av Gud för sin existens i varje ögonblick. Nyckelhändelse nummer 2, fallet, syndafallet. Första Moseboken, kapitel 3, vers 1-24. Ormen frestar våra första föräldrar genom att skapa tvivel på Guds godhet. Och de är olydiga mot Gud, vilket inviger syndens tragiska historia och dess förödande konsekvenser. Mänskligheten förlorar tilliten till att Guds vägar är ordnade till vår lycka. Nyckelhändelse nummer 3. Förbannelse och löfte. Första Moseboken kapitel 3, vers 8-24. Efter syndafallet kommer smärta och mödosamt arbete in i den mänskliga upplevelsen. Icke desto mindre, i Första Moseboken kapitel 3, vers 15 ger Gud det första löftet om återlösning, känt i kristen tradition som protoevangelium, latin för första evangeliet. Den pekar på Maria, kvinnan, och Jesus, hennes säd, som i slutändan kommer att krossa huvudet på ormen på korset. Introduktion till tidiga världen. Sammanfattning. Bibeln inleds med en storslagen proposition som förbereder för allt som kommer att hända sen. Gud skapar världen inklusive människor som skapelsens krona. Men deras olydnad leder till en rad tragiska konsekvenser, inklusive det första mordet, en urflod och förskingringen av folk i Babel. Första Moseboken syftar inte till att ge en vetenskaplig förklaring av universums ursprung. Men den använder ofta bildspråk för att beskriva verkliga händelser som har djupt påverkat mänsklighetens historia. Narrativ. I Första Mosebok kapitel 1 talar Gud och skapar allt. Han skapar en ordnad och god värld och gör människor till sin egen avbild och liknelse. I Första Moseboken kapitel 1, vers 27.
I första Moseboken kapitel 2 får vi en glimt av skapelsen från en annan synvinkel. Medan första Moseboken kapitel 1 framhäver Guds majestät som skaparen av allt. I första Mosebok kapitel 2 fokuserar på Guds relation till mänskligheten. I Edens lustgård bor Adam och Eva i harmoni med varandra och i gemenskap med Gud. Men ormen, som senare identifierades som Satan, se i Uppenbarelseboken kapitel 12 vers 9, kommer in på scenen för att så oenighet och förstörelse. Första Mosebok kapitel 3 vers 1. Ormen försöker ingjuta tvivel på Guds godhet och antyder att Gud vill beröva Adam och Eva vad de behöver för liv och lycka. Har Gud verkligen sagt att ni inte får äta av något träd i trädgården? Dessutom motsäger ormen direkt Guds varning att konsekvensen av att äta frukten blir döden. Ni kommer visst inte att dö. Men Gud vet att den dag ni äter av frukten öppnas era ögon och ni blir som Gud. Första Moseboken kapitel 3 vers 4-5. Ironiskt nog anklagar ormen Gud för att neka människor vad Gud redan har gett dem. De skapades i hans likhet, första Moseboken kapitel 1 vers 27, som katechesen förklarar, sökte mänskligheten under syndafallet att vara som Gud, men utan Gud. Katolska kyrkans katekes, paragraf 398. Från och med första Mosebok kapitel 4 expanderar berättelsen bortom Adam och Eva till deras barn, inklusive Kain, Abel och Seth, och efterföljande ättlingar. Kain begår det första mordet, vilket illustrerar syndens tendens att leda till ytterligare synd. Kains ättling, Lamek, är den första polygamisten i Bibeln. Första Mosebok kapitel 4 vers 19. Han visar också en hämndlysten och våldsam strimma. Första Moseboken kapitel 4 vers 23-24. Medan Kains linje faller i moraliskt förfall är Seths ättlingar däremot de som åkallar Herrens namn. Första Moseboken kapitel 4 vers 26. Första Mosebok kapitel 5 ger en genealogi som visar 10 generationer från Adam till Noah, där texten upprepade gånger berättar att varje ättling hade andra söner och döttrar. Texten säger också rytmiskt om var och en, och han dog. Poängen är att syndafallet har fått sin effekt. Trots dessa figurers ärvördiga åldrar kommer döden nu till alla. Men en person sticker ut, Henok, av vilket det inte står att han dog. Henok levde i gemenskap med Gud, sedan fanns han inte mer, ty Gud tog honom härifrån. Första Moseboken kapitel 5 vers 24. Första Moseboken kapitel 6-9 beskriver översvämningen som Gud åstadkommer som svar på mänsklighetens våld och ondska. Första Moseboken kapitel 6 vers 5. Flodens vatten medför förstörelse, men också en ny början genom Noa och hans familj. Se första Moseboken kapitel 9 vers 1. Översvämningsberättelsen är i form av en chiasm, ett litterärt mönster där element uppträder i en sekvens.
följt av samma sekvens i omvänd ordning. Referens till Noas ålder, kapitel 7, vers 11. 40 dagar, kapitel 7, vers 17. Berg som täcks, kapitel 7, vers 19. Vattnet råder i 150 dagar, kapitel 7, vers 24. Gud kom ihåg Noa, kapitel 8, vers 1. Vattnet råder i 150 dagar, kapitel 8, vers 3. Berg som syns, kapitel 8, vers 5. 40 dagar, kapitel 8, vers 6. Referens till Noas ålder, kapitel 8, vers 13. Effekten av kiasmen är att fokusera uppmärksamheten på det som faller i mitten. I det här fallet är det uttalandet Gud kom ihåg Noa. Första Moseboken, kapitel 8, vers 1. Vilket betyder att Gud riktade sin uppmärksamhet mot Noas situation. Och han kommer att agera för att rädda honom. Se även Andra Moseboken, kapitel 2, vers 24. Syndafloden avbildas som ett slags avskapande och nyskapande. Och Noa framställs som en ny Adam. Gud välsignade Noa och han sa till honom, var fruktbar och föröka dig och fyll jorden. Första Moseboken, kapitel 9, vers 1. Precis som det sades tidigare om Adam och Eva. Första Moseboken, kapitel 1, vers 28. Liksom Adam genomgår Noa också ett fall av olika slag och blir berusad av vin i en trädgård. Första Mosebok kapitel 9, vers 20-21. Som påminner om Adams ätande av den förbjudna frukten i trädgården. När berättelsen utvecklas blir det uppenbart att människor är benägna att ständigt falla i synd. Ja, en av de övergripande lärdomarna i Gamla testamentet är vårt behov av nåd. Första Mosebok kapitel 10 ger en tabell över nationer som listar de olika nationerna som härstammar från Noas tre söner, Sem, Ham och Jafet. En implikation av dessa tidiga kapitel är att den mänskliga familjens enhet har slitits isär av synden. Även de nationer som senare blir Israels historiska fiender, till exempel Egypten, Babylon, Assyrien, Filistien, Kanaan, är deras kusiner och ättlingar till Noas son, Ham. Första Moseboken kapitel 10, vers 6, vers 11, vers 13 och kapitel 14-15. Bakom denna fantastiska berättelse ligger det faktum att de verkliga fienderna är synden, döden och djävulen. Det kommer att ta lite tid innan den lärdomen blir klar. Kulmen på dessa tidiga kapitel är berättelsen om Babels torn. Första Moseboken kapitel 11, vers 1-9, som återigen visar den till synes okontrollerbara spridningen av synd. I motsats till Seths familj som åkallar Herrens namn, Första Moseboken kapitel 4, vers 26, försöker folket i Sinjar, som senare blir Babylon, se Första Moseboken kapitel 10, vers 10, att skapa ett namn åt sig själva, kapitel 11, vers 4. Det vill säga, de strävar efter världslig makt och säkerhet och organiserar det mänskliga samhället utan någon hänvisning till Gud. Som svar på denna mänskliga arrogans sprider Gud mänskligheten genom att förvirra deras språk. Första Moseboken kapitel 11, vers 8-9. En tragedi
som bara kommer att omvändas genom att den heliga ande kommer på pingstdagen. Apostlagärningarna kapitel 2, vers 1-11. Betydelse, mänsklig värdighet och syfte. Mänskligheten är unikt skapad till Guds avbild och likhet. Första Moseboken kapitel 1, vers 26. Detta är grunden för människolivets okränkbara helighet. Se katechesen, paragraf 2258. Nästa förekomst av denna fras beskriver en far- och son-relation i första Moseboken kapitel 5, vers 3, vilket antyder att mänskligheten står i en vördnadsfull relation till Gud. Människan skapas på den sjätte dagen tillsammans med vilddjuren, men för den sjunde dagen för gemenskap med Gud. Se katechesen, paragraf 367. Efter att skapelsen upprepade gånger beskrivs som god i första Moseboken kapitel 1, berättar nästa kapitel att något inte är bra. I första Moseboken kapitel 2, vers 18. Det är inte bra att människan är ensam. Detta leder till skapandet av Eva och deras ursprungliga förening som man och hustru. I första Moseboken kapitel 2, vers 24-25. Första Moseboken ger oss en glimt av vad som bara uppenbaras till fullo i Kristi ankomst. Mänskligheten är skapad för gemenskap eftersom vi är skapade till den treenige Gudens avbild som är en evig gemenskap av personer, Fadern, Sonen och den Helige Ande. Se katechesen paragraf 221, Första Moseboken kapitel 1, vers 26-28. Som Johannes Paulus den andra lärde finner vi vårt sanna syfte och uppfyllelse i gemenskap med Gud och andra genom att göra en gåva av oss själva i kärlek. Skapelsen som ett kosmiskt tempel. Skapelseberättelsen visar paralleller med konstruktionen av Israels senare helgedomar, tabernaklet och templet. Se till exempel i första Moseboken kapitel 1, vers 31 till kapitel 2, vers 3. Eller andra Moseboken kapitel 39 till vers 32 och kapitel 42 till 43. Innebörden är att skapelsen är ett slags kosmiskt tempel och templet är ett mikrokosmos av skapelsen. Edens lustgård är alltså som det allra heligaste och mänskligheten framställs som ett kungligt prästerskap vars roll är att leda hela skapelsen i tillbedjan av Gud. Första Mosebogen antyder ett mönster som kommer att dyka upp senare, nämligen sambandet mellan att vara en Guds son och en prästkung som redan nämnts, avbild och likhet konnoterar vår barnsliga status. Människor är också kallade att underkuva skapelsen och ha herravälde över den. Första Mosebok kapitel 1, vers 26-28. Termer som senare beskriver kungens roll. Se första kungaboken vers kapitel 4, vers 24 och andra Samuelsboken kapitel 8, vers 11. Och i första Mosebok kapitel 2, vers 15 är mannen kallad att bruka och vårda trädgården. Två ord som tillsammans hänvisar till prästliga plikter. Se första fjärde Moseboken kapitel 3, vers 7-8. Människors ursprungliga identitet är alltså den som en son eller dotter till Gud. Och för människan att tjäna som kunglig präst. Syndens drama. Dramat för den första synden och faktiskt varje efterföljande synd är att människor alltid söker lycka även när vi gör fel. Delvis faller vi i synd för att vi tappar förtroendet för att Guds vägar verkligen är
ordnade till vår lycka. Det vill säga, vi köper in oss på ormens lögn att Guds befallningar är godtyckliga och förtryckande restriktioner som kväver vår uppfyllelse. Som katekesen förklarar, verkligheten är att Gud är vår fader och därför ges hans bud alltid i kärlek och fullkomlig visdom för vår sanna lycka. Men med syndens utbrott visas djävulens halvsanningar till fullo. Adam och Evas ögon öppnas, men till deras egen skam. Första Mosebok kapitel 3, vers 7. De dör andligt och deras förening med Gud splittras, liksom deras gemenskap med varandra. Dessutom blir den fysiska döden nu den mänskliga familjens lott. Jord är du och jord ska du åter bli. Första Mosebok kapitel 3, vers 19. Orden vi hör varje askonsdag. Här tar sig arvsynden in i mänsklighetens historia och det är ett berövande av den helighet och rättvisa med vilken vi ursprungligen skapades. Se katekesen, paragraf 404-405. Från och med nu är människans natur sårad, vårt intellekt förmörkas, vår vilja är försvagad och vi är märkta av konkupiscens, alltså en böjelse till synd. Se katekesen 405 till paragraf 407. När syndens verklighet inte erkänns kan vi hamna i en position där vi ger en ytlig redogörelse för dess källa och därmed en otillräcklig redogörelse för dess upplösning som katekesen påpekar. Först och endast när vi inser och förstår den mörka sidan av de goda nyheterna kan vi till fullo uppskatta storheten i vad vår frälsare Jesus Kristus har gett oss. Återlösning och den nya skapelsen. Omedelbart efter syndafallet ger Gud sitt första löfte om återlösning och frälsning. När han talar till ormen förklarar Gud: jag ska väcka fiendeskap mellan dig och kvinnan, mellan din avkomma och hennes. De ska trampa på ditt huvud och du ska hugga dem i hälen. Första Moseboken kapitel 3, vers 15. Kristen tradition ser i detta avsnitt en beslöjad profetia om Jesus, född av Maria, som kommer att krossa djävulens huvud på korset, men som kommer att lida i processen. Sannoliken, en ny Adam, Jesus, kommer att gå till en annan trädgård, Getsemane, och kommer att svettas bloddroppar och bära en törnekrona. När Adam nu brukar landet endast av sitt anletes svett och den ger från marken bara törnen och tistlar. Första Moseboken kapitel 3, vers 18-19. Den nya Adam kommer att gå till livets nya träd. Se Apostlagärningarna kapitel 5, vers 30. Galaterbrevet kapitel 3, vers 13. Den nya Adam kommer gå till livets nya träd, korset, och falla i dödens djupa sömn, eftersom Adam fördes i en djup sömn i Första Moseboken kapitel 2, vers 21. Och från den nya Adams sida kommer den nya Eva, kyrkan, som Maria personifierar. Se Johannes evangeliet kapitel 19, vers 26-27 och vers 34. Och frukten av det nya livets träd kommer att vara ingen annan än den heliga eukaristin, nattvarden, som man kan äta och leva för evigt. Se Johannes evangeliet kapitel 6, vers 51, vers 58. Första Moseboken kapitel 3, vers 22. Syndafloden pekar på dopets sakrament, varigenom den gamla Adam i oss dör, så att vi kan uppstå med den nya Adam
Se första Petrusbrevet kapitel 3 vers 20-21. Romarbrevet kapitel 6 vers 3-4. Genom dopet blir vi en del av den nya skapelsen. Andra Korintierbrevet kapitel 5 vers 17. När den heliga ande kommer ner i form av en duva vid Jesu dop påminner den duvan. Den påminner om duvan i syndafloden som ett förebud om den nya skapelsen. Första Moseboken kapitel 8, vers 10-12. På pingstdagen kommer den heliga ande över den tidiga kyrkan och många nationer förstår evangeliet på sina egna språk. Apostlagärningarna kapitel 2. Här övervinns spridningen av Babel och den heliga andes förenande kraft. När kyrkan går in i den nya skapelsen. Endast av sitt anletes svett och den ger från marken bara törnen och tislar. Första Moseboken kapitel 3 vers 18-19. Den nya Adam kommer att gå till livets nya träd. Se Apostlagärningarna kapitel 5 vers 30. Galaterbrevet kapitel 3 vers 13. Den nya Adam kommer gå till livets nya träd, korset, och falla i dödens djupa sömn. Eftersom Adam fördes i en djup sömn i första Moseboken, kapitel 2, vers 21. Och från den nya Adams sida kommer den nya Eva, kyrkan, som Maria personifierar. Se Johannes evangeliet, kapitel 19, vers 26-27. Vers 34. Och frukten av det nya livets träd kommer att vara ingen annan än den heliga eukaristin, nattvarden, som man kan äta och leva för evigt. Se Johannes evangeliet kapitel 6, vers 51, vers 58. Första Moseboken kapitel 3, vers 22. Syndafloden pekar på dopets sakrament. Varigenom den gamla Adam i oss dör så att vi kan uppstå med den nya Adam. Se första Petrusbrevet kapitel 3 vers 20-21. Romarbrevet kapitel 6 vers 3-4. Genom dopet blir vi en del av den nya skapelsen. Andra Korintierbrevet kapitel 5 vers 17. När den heliga ande kommer ner i form av en duva vid Jesu dop påminner den duvan. Den påminner om duvan i syndafloden som ett förebud om den nya skapelsen. Första Moseboken kapitel 8, vers 10-12. På pingstdagen kommer den heliga ande över den tidiga kyrkan och många nationer förstår evangeliet på sina egna språk. Apostlagärningarna kapitel 2. Här övervinns spridningen av Babel och den heliga andes förenande kraft. När kyrkan går in i den nya skapelsen. Frälsningshistoriens första förbund, ett heligt par. Förbundssymbol, ett ben. Eva skapas från Adams revben. Första Mosebok kapitel 1, vers 26-2, kapitel 2, vers 3. Lovad välsignelse. Äktenskapet kommer att bära frukt. Ättlingar kommer att fylla jorden. Villkor. Ät inte frukten av kunskapens träd om gott och ont. Tecken. Sabbats vilodag. Guds familj. Ett heligt par. Gud talar och bringar hela skapelsen till existens. Han gör det inte av nöd eller brist från sin sida utan för att bjuda in oss i sitt eget välsignade liv. Den skapade världen ger ett utrymme för relationen mellan Gud och människor. Även om ordet förbund inte förekommer i början av första Moseboken är själva Guds handling att skapa människor ett implicit förbund där Gud förbinder sig att ta hand om dem och föra dem till livets fullhet. Senare texter bekräftar att så är fallet. Se andra Moseboken kapitel 31 vers 16-17, Jeremia kapitel 33 vers 19-26, Salomos vishet kapitel 11 vers 24-26.
Det är ett familjeförhållande. Gud skapar människan, man och kvinna till sin avbild och likhet som sina barn. I ett tillstånd av ursprunglig helighet. Se första Moseboken kapitel 1, vers 27. Kapitel 5, vers 3. Lukas kapitel 3, vers 38. Och katolska kyrkans katekes, paragraf 375-384. Den första mannen och kvinnan åtnjuter gemenskap med Gud som kommer för att vandra med dem i trädgården. Första Mosebok kapitel 3, vers 8-10. Även om Adam och Eva uppenbarligen inte har gjort något för att förtjäna Guds välsignelser, får de Edens lustgård, allt de behöver för liv och lycka och auktoritet som Guds kungliga representanter över jorden och över alla andra levande varelser. Första Moseboken kapitel 1, vers 27-29. Man ger dem ett bud som ett villkor för att fortsätta njuta av hans välsignelse snarare än dödens förbannelse. Att inte äta av kunskapens träd om gott och ont. Första Moseboken kapitel 3 rapporterar att våra första föräldrar misslyckades med att upprätthålla sin sida av förbundet, utan att de snarare åt av trädet som Gud hade befallt dem att inte äta av. Följaktligen blev mannen och kvinnan föremål för en rad förödande konsekvenser. Skam, första Mosebok kapitel 3, vers 7. Främlingskap för Gud, första Mosebok kapitel 3, vers 8. Oenighet i deras förhållande till varandra, första Mosebok kapitel 3, vers 12 och vers 16. Disharmoni med den skapade världen, första Mosebok kapitel 3, vers 17-19. En förlust av ursprunglig helighet, katechesen, paragraf 399 och döden. Första Mosebok kapitel 3, vers 19. Ändå lyser en stråle av hopp för människor när Gud lägger en förbannelse över ormen som frestade dem. Jag ska väcka fiendeskap mellan dig och kvinnan, mellan din avkomma och hennes. De ska trampa på ditt huvud och du ska lägga dem i hälen. Du ska hugga dem i hälen. Första Mosebok kapitel 3, vers 15. Kyrkofäderna hänvisade till denna vers som protoevangelium, det första tillkännagivandet av evangeliet, eftersom den i ett beslöjat språk förutsäger den som själv kommer att lida, men ändå krossa ormens huvud och återställa mänskligheten till den välsignelse som Gud ville från början. Gud har skapat människor för att vara hans barn och leva i gemenskap med honom. Genom förkunnelsen av Jesu Kristi evangelium inbjuder han hela mänskligheten till detta förhållande av trogen kärlek. Detta förbund erbjuder oss del i hans egna liv. Vi som har fått detta nya liv är kallade att avsäga sig våra första föräldrars misstro och olydnad och att följa i Jesu den nya Adams och Marias fotspår och den nya Eva genom tro och lydnad. Se Filemonbrevet kapitel 2, vers 5-9, Romarbrevet kapitel 5, vers 12-21 och Lukas kapitel 1, vers 26-38. Frälsningshistoriens andra förbund, en helig familj. Förbundssymbol, en regnbåge. Gud lovar att aldrig mer skall en flod ödelägga jorden. Lovad välsignelse. Gud lovar att aldrig mer ska en flod ödelägga jorden och Noas ättlingar kommer att fylla hela jorden. Villkor, drick inte blod från djur och utgjut inget människoblod. Tecken, regnbåge. Guds familj, en helig familj. När Gud säger till Noa att en stor översvämning är på väg att förstöra jorden på grund av våldet och ondskan inom den, lovar Gud att bekräfta, bokstavlig översättning, sitt förbund med Noa. Se första Moseboken kapitel 6, vers 18. Detta tyder på att förbundet med Noa förnyar det förbund som Gud upprättade med våra första föräldrar vid skapelsen.
Gud välsignar Noas familj och deras ättlingar som nu omfattar hela människosläktet. Och förnyar det ursprungliga budet att var fruktsamma och föröka er och uppfyll jorden. Första Mosebok kapitel 9 vers 1 och kapitel 1 vers 28. Gud lovar också villkorslös mänskligheten och allt levande. Aldrig mer ska det hända att alla varelser utplånas av flodens vatten. Aldrig mer ska en flod ödelägga jorden. Första Moseboken kapitel 9 vers 9-11. Gud ger regnbågen som ett tecken och påminnelse om sitt löfte. Ändå finns det en ytterligare förlust av harmoni. Blodsutgjutelse kommer nu att bli en regelbunden del av människors och djurs existens. Människor kan döda och äta djur, men de får inte förtära djurens blod. Eftersom blod symboliserar en varelses liv och är heligt och tillhör bara Gud. Se första Moseboken kapitel 9 vers 3-4. Gud introducerar ett viktigt avskräckande medel för mänsklig blodutgjutelse. Den som begår mord förtjänar att dödas. Se första Moseboken kapitel 9 vers 5-6. Kyrkan lär att detta straff endast bör utföras idag i de sällsynta fall där det krävs för att försvara livet. Katekesen paragraf 2267. Senare tolkade judisk tradition Guds förbund med Noa för att implicit innehålla ytterligare bud mot avgudadyrkan, hädelse, sexuell omoral och stöld. Se Tosfetta Avoda Sara, kapitel 8, vers 4-9. Den judiska uppfattningen är att medan Israel måste hålla hela Mose lag är icke-judar bara ansvariga för den kortare listan. På samma sätt håller Gud alla ansvariga för att hålla den naturliga moraliska lagen, se katekesen paragraf 1956. Nya testamentets författare förstår flodens vatten som en prefiguration av dopet och den nya skapelsen som började med Jesu uppståndelse. Se första Petrusbrev kapitel 3 vers 20-21. I översvämningen var vattnet det medel som förstörde ondskan och inledde den nya ordningen. I dopets vatten dödas vårt gamla jag och vi blir frälsta och blir en ny skapelse i Kristus. Se andra Korinthierbrevet kapitel 5 vers 17 och Romarbrevet kapitel 6 vers 3-4. Dopet renar oss från synd, initierar oss i den kristna gemenskapen och skänker nåden av nytt liv i Kristus genom den heliga ande. Precis som Noa och hans familj räddades från förstörelse av arken, räddas kristna från syndens och dödens kraft genom dopets sakrament. Dopet markerar början på vår kristna resa och införlivandet i Kristi kropp, kyrkan. Genom dopet är vi förenade med Kristus i hans död och uppståndelse. Vi blir arvtagare till löftet om evigt liv. Kopplingen mellan syndafloden och dopet belyser kontinuiteten i Guds plan för mänsklighetens återlösning. Precis som Gud upprättade ett förbund med Noa och hans ättlingar upprättar Gud ett nytt och evigt förbund med alla som är döpta till Kristus. Regnbågen som var ett tecken på Guds förbund med Noa blir en symbol för hopp och Guds trofasthet i att uppfylla sina löften. I dopet renas vi från synd och blir en del av den nya skapelsen i Kristus. Där gamla splittringar och barriärer övervinns och alla förs in i en ny och försonad relation med Gud. Sammanfattningsvis förnyar förbundet med Noa Guds förbund med mänskligheten och inkluderar löften om skydd, välsignelser och förbud mot att utgjuta mänskligt blod. Syndafloden och regnbågen blir symboler som förebådar dopets sakrament och den nya skapelse som Kristi uppståndelse åstadkom. Genom dopet införlivas vi i Kristi kropp,
får det nya livets nåd och blir delaktiga i Guds förbund om kärlek och barmhärtighet. Detta var frälsningshistorien del 1, den tidiga världen.